Hej allihopa, det är jag som är Pattan och välkomna tillbaka ska ni vara till Lego Star Wars The Complete Saga Extra. Nu är det bara några guldklossar kvar som ska plockas och det är de guldklossarna som finns här. Jag har gjort en av de här banorna så det är sex banor. Det är en gjord så det är fem banor kvar och fem guldklossar. Vi ska hoppa in och ska vi köra Anakin's Flight. Jag har ingen aning om vad det här är. Det är story eller free play. What? Och jag har inte en susning om vad... Hur lång är de här banorna? What? Okej, vad går det här... Okej, där ska jag spränga. Vad går det här ut på? What? Det här... Jag vet inte riktigt vad jag hade förväntat mig, men inte det här. Det här är ju en helt egen bana. Varför har jag inte gjort det här tidigare? Eller jag vet ju varför jag inte har gjort det. Det är för att jag har totalt ignorerat de här banorna. För att jag trodde inte att det här var nya banor. Men vad sjukt. Där ska öppnas. Kan jag skjuta på den där? Nej, det kan jag inte göra. Kanske måste ta och avaktivera någonting borta. Det är någonting här som ger ström. Någonting ger ström. Där är vi en som ger ström. Sprängdes den där nu? Gjorde den. Och sen ska jag ta och avaktivera någonting mer här. Den där ska vi avaktivera. För när vi har avaktiverat den, då kan vi vända på oss. Ska man ta och skjuta på de här kanonerna kanske? Det har inte räknat ner, så jag tror jag struntar i det. Jag vill ju liksom så här avsluta det här väldigt snabbt. I en väldigt, väldigt vild tanke så tänkte jag, ja men vadå, jag kan göra alla de här fem banorna på ett och samma avsnitt. Jag börjar känna att, nja, kanske inte riktigt. Det blir nog säkert två. Jag ska försöka hinna med så mycket jag kan. Men det är nog inte alldeles omöjligt att det blir två avsnitt. Det var ändå ganska nice att få flyga på det här viset och skjuta. I like it. Okej, där har vi mer grejer som vi ska ta panga. Vad himla passande att jag hade Ghost of Anakin när jag startade det här. Tycker jag var lite roligt. Tycker jag var lite humor. Har vi några mer grejer här någonstans? Okej, jag har fixat en. Nej, vänta, det här har vi någonting. Nej, där behöver jag ha en TIE Fighter. Det har inte jag. Ska jag måste göra den här på... Vänta. Ska jag skjuta på den där kanske? Japp. Ska jag måste göra den här på freeplay också för att överhuvudtaget få den guldiga klossen? Nej, det håller jag inte med om. Det kändes ju jättedumt. Varför kan jag inte skjuta på dem där för? Varför går de inte sönder? De går sönder. Det gör de. Där hade vi någonting till vänster såg jag. Vi skjuter där. Och så tar vi och pangar på den. Så, då har vi fixat den. Och sen ska vi ta och panga på den där. Är det någonting åt det här hållet? Det var en grej där. En liten blött. Då tar vi igenom här. All right, let's go. Alltså, jag hoppas verkligen inte att jag behöver göra om det här på freeplay. Det kändes ju jätteonödigt. Vad sjukt spännande att det var att man skulle spela på det här viset. Så, nu har vi låst upp den. Ska vi in i något av de där hålen där kanske? Ska man skjuta hålet? Hörde du, kakhålet här. Jag kanske ska förstöra den där så att de inte kommer. När jag kommer så långt ifrån, då funkar inte. Då funkar inte ljudet. Det är väl lite roligt. Lite tokigt kanske. Ja, nu kommer inga fler såna här droids. Vi kan ta och segla runt här lite grann. Alltså nu är det inte liksom finess, utan nu är det mer liksom... Nu är det bara avsluta banan så snabbt som möjligt. Right, där har vi ett hjärta i mitten. Ska jag ta och avaktivera någonting annat nu då? Vänta, nu är jag... Whoops! Jag har fastnat i vinkelvolt. Jag tar mig därifrån. Kan jag åka igenom här? Nej, det kan jag inte göra. Jag måste helt enkelt åka runt. Kan det vara så att jag bara ska ta och... Den ska vi inte göra någonting med.
Där ska vi inte göra någonting. Ska vi göra någonting åt det här hållet kanske? Då har vi fixat det. Så. Ja, det kanske bara var en grej som... Aha! Så jag måste förstöra de där. All right, då får jag bara hänga här runt omkring och vänta. Invänta helt enkelt. Nej. Kolla. Oh my god, vilken sneaky. Vilken sneaky rackare. Om jag bara står här och skjuter. Så kanske det händer någonting. Nej, det gör det inte. Nu kommer det snurra. Det var ju dumt. Okej, jag får åka runt lite grann. Jag får helt enkelt åka runt och bara vänta. Invänta min tid. Jag bidrar min tid. När jag ska attackera. Den våldsamma attacken. Anakin's Wrath. Nu. Sådär. Nu är den trasig. Ska jag spränga någonting eller är vi färdig? Vi är färdiga. Men det där... Om det nu är så att det där var det sista. Det var ju det. Det borde ju vara det. Eftersom att... Nu får vi en liten cutscene. Nu kolla, det åker droids med stol och grejer. Ja, vi har gått sönder. Centralen är trasig. Hurra, vi har klarat oss. Level... Jag fick den gulda klossen. Nice. Jag tänker... Naboo Starfighter fick jag nu. Det var den sista jag hade... Eller den som jag saknade. Men då... Alltså jag är ju lite nyfiken på att se vad som fanns där inne. Där man kan åka in som en TIE Fighter. Men det får vi vänta med. Vi måste... Jag har en deadline här. Jag har faktiskt seriöst en deadline. det är inget skämt. Jag tror att det här avsnittet kommer, enligt mina kalkyleringar, så borde det här avsnittet komma ut på en söndag. Det borde vara söndag. Gunship Cavalry, vi kör den också. De kanske inte är så långa de här banorna egentligen. Jag tänkte att jag estimerade att de typ ish kanske 10, mellan 10 till 15 minuter per bana, tänkte jag. Och det här är Gunship Cavalry vänta, kontrollen är knäpp. Nej! Är det arkadkontroller? What? Jag kan inte flyga runt. Jag kan bara flyga till... Alltså jag kan flyga höger och vänster. Nej, vad nice! Om det här är originalbanan, så det här var trevligt. Det här gillar jag. Vad coolt. Det här var ju verkligen någonting helt annorlunda. Jag är jätteglad att de har lagt till det här. Vad sjukt nice. Jag har ju i och för sig inte spelat det första Star Wars-spelet. Så att det här är ju helt nytt för mig. Hade jag spelat det första Star Wars-spelet så hade det inte varit helt nytt. Då hade jag kanske gnällt om att... Ja, vill ta det med det här för? Det... Men oj. Nu höll jag på att gå sönder där. Pangat de här. Men vad coolt. Jag är lite surprised faktiskt. Glatt och överraskad måste jag faktiskt säga. Det här var inte alls dumt. Oj. Man skulle nästan kunna ha lagt in fler såna här banor. Alltså det känns lite grann som att man... Oj. Nej men varför åker jag ner i hålet för? Ravinen. Är jag bäng? Ja, ibland är jag det. Får jag börja här? Ja, jag får skylla mig själv. Jag får helt enkelt skylla mig själv. Som sagt, det känns som att man spelar någon form av så här arkad. Ungefär som ett gammalt tv-spel känns det lite grann som. Och det är ett gammalt tv-spel. Det är alltså typ tv-spel när jag... Oj, Jesus Christ! När jag var ett litet barn. Det är länge sedan. Det är länge sedan, ska jag tala om för dig som tittar. Eller er som tittar. Du som tittar. Det är länge sedan när jag var ett litet barn. Men jag hade ju för sig inte den här grafiken då. Så att det är så är det ju. Men det blir lite sådär. Lite sådär nostalgikänslan då på något vis. Jag vet att jag spelade massa. Nu hoppar vi in på ett helt annat spår. Och jag spelade jättemycket Sega 16-bitars när jag var liten. Och då fanns det liksom flygarspel som lite grann så här påminner om det här sättet att spela på, vilket jag tyckte var nice. Har jag 43 sekunder på mig att avklara den här kanske? Så kanske det är. De där ska vi panga. Vi ska ta panga på dem där. Vi ska förstöra dem, givetvis. Sjukt nice. Alltså egentligen så... Jag borde nästan ta och göra en liten så här retro-serie. Pattans retro... Spela gamla Sega-spel. Det borde jag nästan göra. Skriv i kommentaren om du skulle vilja se det.
om jag tar och spelar igenom några av de här gamla tv-spelen från Sega 16-bitars som jag spelade när jag var liten. Det jag var ett litet barn. Har jag bara 3 sekunder på... Oh my god, hade jag så lite tid på mig? Jesus Christ. Skriv i kommentarerna om ni skulle vilja se det. Man, förslagsvis om det skulle komma ut på en torsdag skulle man kunna kalla det för retro-torsdag. Kommer det på en onsdag, retro-onsdag, retro-torsdag? Jag vet inte. Men skriv i kommentarerna. Har jag 518 miljoner? Jag kan inte läsa heller. Var sak har sitt avslut. Om ni skulle väl se det, ni som tittar på det här, en så här retro playthrough på gamla tv-spel, så skriv det i kommentarsfältet. Print down. Skriver det. All right, jag har L. Det har gått typ, alltså det har gått, vad kan det ha gått? Typ 10 minuter kanske? Ish, någonting sånt. New Hope. Vi köttar på. Vi köttar. Det är också free play på den här. Jaha. Mm-hmm. Och det här är det här, men det stod inte New Hope Original. Så det här är inte en originalbana. Men det kan inte vara New Hope banan igen. Det måste vara, eller kan det vara det? Ska det vara en annan variant av New Hope banan? En annan variant. Det kan det vara så att jag får klippa bort lite musik här. Så om ni inte hör varken, om ni inte hör speljud, bara hör min röst, är det på grund av att nu är det klassisk Star Wars musik som förmodligen jag har fått tagit bort. Nu när jag har kört freeplay så har jag inte haft de här cutscenesen, och det är där musiken fortfarande är kvar. Annars har jag inte musik på de här spelen. What? Är Darth Vader en stormtrooper? What? Vad är det här? Det här var väldigt oväntat. Men alltså, vänta, va? Alltså på riktigt? Är det... Jag är very confused. Finns... Ska man göra någonting med de här? Jag verkar bara få pengar och strunta vid det. Jag är bara här för C-3PO, jag har ingen C-3PO. Är det här bara... Jag är väldigt confused. Vad menas med det här? Det här är C-3PO! Och här kan vi spränga. Jag har lärt mig att man måste plocka bort de här sakerna som är på de här. Så att jag ska ta och fixa C-3PO. Varför ska han följa med mig för? Så sjukt märkligt. Jag kan byta till honom till och med. Men vet du vad? Vi pangar bort dig så du får hela ben. Nej, vet du vad? Tartan. Men alltså... Nej. Nu gick det upp ett litet ljus för mig. Är det här... Är det här Darth Vaders vy? Eller vad Darth Vader gjorde innan Leia? Eller? Eller? What? Vad är det här? Vänta. Jag förstår ju. Ska det där vara ett E? Vänta, nu måste jag flytta på den där. Hör du, ursäkta mig. Flytta på den där. Och så, hör, jag förstår ju. Det ska bli Lego. Vi ska stava till Lego. I got it. Det var ju så ybertydligt. Men jag tror att den där... Där är fel. Fel! Den där kanske vi ska ta. Den ska vi ta. Och den ska vi ta. Så. Den här var inte alls rätt. Hörru. Darth.
Fick jag några pengar för den där? Det där ser inte ut som ett E. Okej, vi väntar. då vill vi ha den där. Den. Och så vill vi ha den. Och så vill vi ha den. Då fick jag pengar där. Men här fick jag inga pengar. För det här ser... Men sluta... Varför kan du inte toggla den här? Är det en del här som saknas eller? Sjukt konstigt. Jag vill ju flytta på den här. Kan jag? Nej. Jag får inte välja. Jag får inte toggla. Vad är problemet? Nu fick jag. Men, nu ska jag säga här. Så, tar vi den. Tar vi den. Och så tar vi den. Oh my god, vad håller jag på med? Jag gör fel. Jag gör helt fel. Hör du, ursäkta mig. Jag skulle ju ha den i mitten givetvis. Jag tänker att jag gör fel. Ibland blir det lite tokigt i järnkontoret. Nu. Men den var väldigt trilsk. Fick jag någonting kul för det? Fick jag bara lite pengar? Gjorde jag det där helt onödan? Ja, helt onödan var det väl inte. Men jag hade kunnat lägga tiden på någonting annat. Okej. Okay. Det rummet var bara för det. Skämtar du med mig? Är det ett kämt? Jag behöver ha sitt repio. Kom nu. Plåtskrälle. Plåtsgubb. Vi ska ta oss in här. Var är det dartan? Nej, vad du tog han och gjorde? Det är min uppgift. Vänta, jag hörde en R2. Är det så? Alltså det är ju helt... Vänta. Jag hör R2 här. Det är helt... Alltså det jag kan nästan... Jag har en liten känsla om att jag kommer att få se Leia tillsammans. No way. Det var helt enkelt Darth Vaders vi. Där lämnar hon instruktionerna till R2-D2. Jättekort bana. Jag hinner ju nästan göra ytterligare en bana, tänker jag kanske. Hinner jag göra det? Ja, men jag hinner det. De har varit väldigt korta, de här. Det var två guldklossar kvar. Två guldklossar kvar. Mos Eisley Cantina. Nu utforskar jag inte helt och hållet där. Jag tänker att det är inte jätteviktigt. Alltså egentligen inte. Eftersom att jag var bara ute efter guldiga klossen. Ja, vad har vi kvar nu då? Nu ska vi se. Vi har den här. Det är Lego City. Och sen så har vi den sjätte och sista banan som är New Town. Alltså det kanske är så att jag hinner göra allting ändå. Lego City, tack. Vem ska vi vara? Ja, men jag känner att jag vill vara... Jag vill vara Stranger One faktiskt. Vi kör på Stranger One. Där fick vi Bobba och så fick vi lite andra roliga prylar. Karaktär, inte prylar. Ah, det är en sån här... Nej! Det är en sån här miljonbana. Åh, de gillar jag inte. De gillar jag inte. Undra om det här är en sån här... Vänta. De här kan man... Ah, titta. Undra om det här är en sån här miljonbana där man verkligen måste ta... Där man verkligen måste ta varendaste liten rackarns peng för att överhuvudtaget klara sig. Kan det vara så? Hörru du, kom hit. Jag såg att jag kunde få Bobba, så jag vill ha Bobba. Det finns en överhängande stor chans att jag förmodligen kommer spola en hel del i det här, eftersom att de här pengabanorna är ganska dryga. Om det nu är så att man måste plocka varenda liten penal. Det vet jag faktiskt. Ska du åka den där Stranger Bond eller? Händer det någonting när jag gör den här? Nej, jag fick inga pengar. What? Ska man förstöra den här eller?
Oh, man ska förstöra den också. Det går massor med pengar. Jajamän. Den här ska jag förstöra också då. Nej, det är en AT-ST här inne. What? Vad sjukt. Nej, men vad har vi där? Nej, men det är en traktor. Ska man förstöra? Man får pengar för gangtråd också. Då tar vi de pengarna. Ska man göra någonting med traktorn? Man ska göra någonting med traktorn. Men det... Vänta, där är en gongtroid. Så, ta den. Men jag fick inte samla pengar med... Jag fick inte samla pengar med den här. Men den här kan ju marscha mycket som helst. Japp, japp, japp. Vad har... Jag ska bygga Lego igen. Eller bygga ihop så att det står Lego. Den här kan vi sönder. Jag tror det går snabbare om jag gör så här faktiskt. Det gör det. Det gör det. Cause I got the power. Vad har vi här? Har vi till lite fordon? Okej. Okay. Och den... Ah, kolla! Den gav också pengar. Yes, yes, yes. I like it, I like it. Vi ska ta och bygga ihop Lego-skylten där också. Men först ska vi ta de här pengarna. Det är jättemycket saker som händer här. Vi kollar om det är någonting. Yes! Jag tänkte se, undra om jag ska plocka pengar med en sån här. Det skulle jag. De där blommorna som håller på, eller fröna kanske man ska kalla det. De ska vi göra någonting med. Här är ju massa pengar. Den åker uppåt. Den trillar upp. Sjukt nice. Vänta, vad här? Jag har ju typ varit här. Okej, det går. Gör jag någonting speciellt med de här? Ska jag måste använda en som svingar sig? Nej, det gav mig ingenting. Här bygger vi upp lite blommor. Men jag får inga pengar för det. Jo, där. Nu kom det lite pengar. Right, det är lite segt. Right, fick jag pengar där. 500 000. Det kommer vara, alltså det kommer verkligen... Vad gör vi här? Krymper huset? Eller krymper delar? Det var sjukt. Det var häftigt också i och för sig. Är vi inte färdiga här? Nej, jag bygger ihop ett litet hus! What? Bygger ihop ett litet minihus? What? Så sjukt. What? No way! Det kommer fram ett hus. Jag har förstört ett hus. Eller krympt ett hus. Och så har jag skapat ett hus. De är lite sega de där pengarna. Det är trög pengar. What? Vart tog huset vägen? Men vad sjukt. Det bara försvann. Bobba, ska jag spränga den här nu?
Okej, vi ska dit. Absolut. What? Vad är det här? Vänta, det är ändå blått här. Det är blått i marken! Men vad... Den funkar inte. Vänta. Jag ser. Men hur ska jag ta mig dit upp? Jag tar mig inte dit upp, Bobba. Hur ska jag ta mig dit upp? Jag ser ju att det håller på att hoppa saker där. Ja. För du... Kanske, du kan pjonga iväg med ganska högt, va? Pjong! Japp. Pjongar iväg. Säger man så? Ja, det gör man faktiskt. Yes! Let's go! Oh, Jesus! Allstad skulle... Nej! Jag fick inte köra den där! Den där måste jag få kunna köra, eller? Oh my god! Level complete. Wow! Ja, för med stor sannolikhet så har jag nog klippt i de här, för de är inte jätteroliga. Men med tanke på att jag klipper ner de här pengarletare grejerna, så då gör vi nog så att då tar vi den sista banan. Vi tar den sista banan. Det här får bli ett längre avsnitt. Det blir så. Jag skulle kunna göra två, men det blir ett längre. Let's go. För de här pengarletare banorna, alltså, är inte jätteintressanta. Nu hoppar vi in här. New Town! Och vem tar vi då? Vi fortsätter med Stranger One. Jag tycker det. Vi fick Bobba också. Stranger One och Bobba. Let's go. New Town. Okej, det är typ... Nästan likadant. Ja, då kör vi på samma strategi igen då. Jag vill åka båt, tack. Inga delar eller prylar. Men båten då? Kan jag putta den här? Ja! Givetvis. No way. Den är en badanka där också. Let's go. Jag vill köra. Jag fick köra. Yes. Oh my god. Här var det mycket pengar. Så sjukt nice. Man kan inte skjuta. Ska man göra någonting med ankarna? De flyttar sig när de åker under bryggan där. Vad coolt. Åh, så missar den där sista. Det var slarvigt. Vänta, ska vi skjuta någon? Nej, vi ska säkert skjuta någonting. Men nu har vi ingen publik längre. Men kom igen. Så. Ska vi... Okej, jag får inga mer pengar. Vänta, ska vi bygga... vi ska göra tvärtom. Nej. Det ska vi inte alls göra. De låg bara lite i hullen. Vänta. What? Det här blir inte rätt.
Ursäkta mig, hur hade du tänkt att du stavar inte ens Lego? Gule. Sådär, tar vi den. Åh! Oh! Det där är ju en rollercoaster. Let's go, den vill jag ha. Den vill jag absolut ha. Vänta, en pokal! En pokal till mig? Ja, men jag tackar jag. Tackar jag för. Skaka fram till pengar. Ännu mer pengar. Ännu mer pengar. Ännu mer pengar! Jag vet inte om det kommer några mer pengar. Nej, okej, nu gick det inte att skaka fram några mer pengar. Jag har slut på kontot. Snurra runt. Den flyg iväg! Aha! Jag hade tänkt att lämna den där. Då kanske jag måste hoppa de här också. Nej, gav mig ingenting. Men den här ska vi hänga med. Yes. Yes, yes, yes. Nej, det var långsamt. Det var långsamt. Det var lite roligt, men lite för långsamt. Det verkar finnas en massa blåa. Det finns en massa blåa blommor på här runt omkring som man ska hitta. Yes, där. Där sprängde det till. Då har vi fått den sista blomman. Och kan det vara så att det är liksom att det är den här som är kvar? Ja, vi måste backa den här. Jag har 800 000. Nej, nästan 800 000. Okej, jag måste använda dig. Nej! Jag går sönder om jag tar... No way! Det var lite speciellt. Lite special. Så. Och så hoppar vi upp här. Och så. Bunk. Ska jag bara stå här eller? Det kanske jag ska. Vi kör den. Let's go. Men jag kommer inte få 1 miljon på det här. Jag saknar någonting. Vad är det jag har ogjort? Där har jag fått pengarna. Kunde den här gå sönder? Yes. Den här ska gå sönder. Det hade jag glömt bort. But I'm missing money. Jag saknar pengar. Var någonstans saknar jag pengar? Varför saknar jag pengar för? Vad är det jag har ogjort? Vänta, brandbilen givetvis, den ger mig pengar. Hur kunde jag missa brandbilen? Vänta. Åh! Rädda kissen! What? Det var sjukt. Det var lite crazy. Okej. Okay. Ska det finnas några fler kissekatter här? Det där var väldigt sneaky. Alltså den här gole-grejen. Ja, givetvis. Givetvis. Är det ju så. Men vänta, ska jag måste... Jag måste ha två karaktärer. Vart har vi den sista tomten då? Där har vi Obi-Wan. Kom nu här, följ med mig.
Vi ska göra det tillsammans. My god. Vi ska ta flytta så att det blir Lego. Ska du ge mig 75 000 kanske? Kommer den nu då? L-E? G-O. Snälla ge mig pengarna. Snälla ge mig pengarna. Alla pengar som jag behöver. Nej, jag kommer inte få. Jo, jag kanske... Jo. Yes! Vilket avslut. Vilket avslut. Varför tänkte inte jag på det? Det kan ju vara i och för sig för att det såg ut som att de skulle bara brytas ner. My god, 21 minuter alltså. Det tog lång tid. Det tog lång tid. 160 av 160. Och nu har vi faktiskt... Jag kommer ha fått klippt ner det där ganska rejält mycket, tror jag. Ganska rejält mycket, tror jag. Faktiskt. Men det vi ska göra nu... Det vi ska göra nu, det är nämligen så här. Vi ska ta och kolla... För nu är det bara en sista grej kvar. Visst är det? Vi ska ta oss härifrån. Nej, vi ska ta oss härifrån. Vi ska ta oss härifrån. Den där har vi sett. Vi ska ta oss hit. Hit ska ta oss. Vad ska vi ta och kolla? För nu har vi 160. Vi har köpt alla klossar. Vi har tagit... Det enda... Jag tror inte jag får 100% eftersom att jag har 89. Eftersom att jag inte har gjort de här... blåa minikitsen. Men här har vi någonting som ska byggas ihop. Och vad är detta? 160. Vad bygger vi ihop här? Vad bygger jag ihop? All... What? What? Det spottar pengar. Det är fest. Kolla. Alltså ganska snål tycker jag. Det är liksom, du gjorde guld. Och du spottar ut så här lite pengar. Det tycker jag är lite väl snålt, va? Lite väl snålt. Alltså spottar det i och för sig ut ganska mycket pengar. Hur mycket pengar kan jag få? Hur mycket pengar kan jag få? Okej. Okay. Det kom väldigt mycket pengar. Vilken märklig manick. Hur mycket pengar ska du spotta ut egentligen? Vad händer om jag bygger upp den här? Ska det också ge mig någonting? Ska det ge mig en fläkt? Wow! Han står bara fortsätter att spotta ut pengar. Vad sjukt. Men så mycket pengar ska jag få? Hallå, jag behöver inte de här pengarna. Ska vi förstöra den eller? Hallå, ursäkta mig. Jag behöver inte pengarna. Hur länge ska jag stå och spotta pengar? Det här var sjukt. Okej, men det stod någonting med all... Extra... Red... Nej, vad stod det? Förstod du någonting om extra röda klossar? Han bara fortsätter att spotta ut pengar. Men jag har ju inte... Om jag tar och sätter igång de här, då kommer jag få massvis med pengar. Ska den bara spotta ut pengar tills jag får... Vi ska ta... Vad heter den? Det heter... Nej, vänta. Nej, jag gick helt fel håll. Men kan jag inte läsa? Kan jag inte läsa? Jag vill ha den här, den som heter stadmagnet där. Jag får jättemycket pengar. Jag vill ha 100 000 miljoner. Kolla så mycket pengar. What? Det är helt crazy. Hur länge ska du stå och spotta pengar så här? Det är min fråga. Ska du spotta pengar tills jag får liksom en viss summa? Kommer du stå och bara spotta pengar hela tiden? Vad händer om jag går ifrån? Kommer du sluta spotta pengar då? Vi väntar tills jag får 100 miljoner. Jag har ju snart 100 miljoner ändå, så att det är liksom... Vi är alldeles strax där. Alldeles strax där. Många pengar värde. 900 miljoner. 916. 22. 30. 38. Jesus, vad pengar.
Vad sjukt det hade varit om den slutade spotta pengar efter, efter 100 miljoner. Men det kanske den inte gör. Så, nej. Okej, nu höll du spelet på ballur. Det är för mycket pengar. Du är för rik. Du är alldeles för rik. Men vad säger den här nu då? Jag har fortfarande 89%. Men det snackade någonting om... om någonting nytt. Jag hängde inte med på vad de sa. Fast nu har jag gått igenom allting. Okej, det fanns ingenting där. Karaktärer, finns det en extra sådana? Nej, tror jag inte. Jag tar, har tagit allting. Enter code, nej tack. Här är väl där klossar de också tagit. Jaha. Hints behöver jag inte. Story clips, nej. Ja, men då får vi nog tänka... Då känner jag mig faktiskt ganska nöjd med det här spelet. För att få 100% så behöver jag göra de här blåa minikitsen. Och det tänker jag... Nej, det struntar i. Så att det här är slutet för... Det här är faktiskt slutet för denna serie. Det blir inget mer. Ska vi kolla den fortsätter... Ja, fortsätter spotta pengar. Jag står här i pengaregnet. Vi avslutar här i pengaregnet. Det verkar som att nu har jag som allting. Det är minikitsen, de blåa som jag inte har gjort. Och tydligen så ska man då för att kunna få... ja, man ska väl spela samma bana igen för att hitta de här blåa minikitsen. De är väl gömda på andra ställen, tänker jag. Men det struntar i. Så vi avslutar här sista avsnittet för denna serie. Det kan vara så att det här kommer då på söndag. Och sen... kommande vecka så blir det Star Wars Skywalker Saga som släpps då. Det hoppas jag verkligen på. Men jättestort tack för att du hängt med på den här serien. Stor tumme upp till dig. Och ja, det kommer ju bli Skywalker Saga för hela slanten. Och det är ett långt spel, så det kommer bli väldigt många avsnitt, tänker jag. Så men det ska bli sjukt kul, sjukt spännande. Jag är supertaggad. Jag ser väldigt mycket fram emot det. Det kommer bli magiskt. Stort tack för att du tittat. Glöm inte bort att lämna en stor tumme upp. Skriv en kommentar. Vad tycker du om den här serien? Är du taggad på Skywalker Saga? Printa ner det. Så ja, prenumerera på kanalen om du inte redan gör det, givetvis. Så ses vi helt enkelt i ett helt nytt spel. Och med stor sannolikhet så kommer det vara Skywalker Saga. Till nästa gång, jag som är Pattan och med kraften. Vara med dig.